Tre Viking Kronos. 1640 meter, de är iväg där. Starten har gått. Crix Hurricane galopperar första biten. Våldsam körning från start när norrmannen Turbo Sandy nummer 5 tar hand om ledningen. Så galopperar Turbo Sandy, galopp också för Can Bertil. Ludwig Cogini har lite problem där, kör på säkerhet genom kurvan. Men hur enkelt som helst har han avancerat till ledningen, Viking Kronos. Jag tycker Ludde skötte det där elegant. Det var en trång situation en stund. Det var framförallt ett väldigt högt tempo och det ledde till att vi ser ju bak i fältet hur hästarna har problem med det höga tempot, många galopper, men Colgjini var iskall, tog det lugnt, hittade en lucka mellan hästar och smet perfekt fram till ledningen. En 15 första 500 meterna när Viking Kronos där har ett varv kvar, möts av jubel från den mäktiga publiken här. Fyra Gide Palema är uppe snett utvändigt om ledaren. Två Gloss Jazzy hänger med där bakom som första häst på inflott, som andra häst på innerspår. Med där också Stefan Melander som andra häst i andra spår med 9 Lucky Poo. Nu ser man att tempot är skärpt där framme när Ludwig Colgjini 800 meter före mål låter Viking Kronos dra på lite grann. Ut på långsidan 700 meter återstår. Hur ser det ut, Thomas? Ja, i och med att Viking Kronos har fått ledningen, ände utmanaren Gide Palema får ett mycket, mycket sämre lopp och det är ingenting i det här läget som talar emot att det blir Viking Kronos. 13,5 första varvet på Viking Kronos och nu har lossat ordentligt, lämnar en lucka till de övriga. Kommer in i sista kurvan i 10 meters ledning. Två Gloss Jazzy ger upp. Nu är det bara en häst kvar på banan som kan hänga med någorlunda. Och det är 4 Gide Palema. Men det är Viking Kronos i överlägsen ledning. Hur ser travet ut? Springer och sticker lite med bakbenen, men det går väldigt, väldigt fort och det driver ju enormt och kan bara lämna dem som det ser ut. 20-30 meter ner till Gide Palema. Ludde Colgjini kikar över axeln. Han tittar bak och håller igång sin häst. Är lite orolig. Folket jublar. Får vi se en segergest? Där kommer den! Segergesten från Colgjini som höllar sin häst. Hur ser det ut, Johan? Du står mitt på mållinjen. Ja, Ludde Colgjini har ett härligt leende över läpparna. Viking Kronos har nu passerat 5 miljoner kronor i intjänade pengar. Detta, mina damer och herrar, är ett fenomen. Viking Kronos, bättre treåring, finns det överhuvudtaget?